Nu är det Thomas. Hade du Hot Wheels när du var liten? Nej. Du hade inte det? Nej, det var ju aldrig en grej som jag... Alltså jag älskar bilar. Ja. Men Dinky Toys, små metallbilar, plastbilar. Ja, alltså jag hade ju massa bilar. Jag hade ju jättemycket bilar. Jag tjatade ju hål i huvudet på morsan och farsan. Jag kommer ihåg det i ett segment. Jag går in i en leksaksaffär och så går jag inte därifrån förrän jag får en bil. Jag vill ha bilen. Sen dess har jag alltid varit, intresserad av bilar alltid. Jag vet inte riktigt var det kommer ifrån. Ni kom ju därifrån någon gång uppenbarligen. Ja, för du sitter ju här idag. Ja, farsan tog allt med mig på folkrace och det har jag ju berättat innan. Sen har jag alltid kunnat alla bilmärken och sånt där. Men vi gillar ju bilar. Ja, vi gör, absolut. Vi sitter ofta och snackar bilar, har sett den här och, ja, och så här. Vi har en sund laddning av bilkultur i oss. Ja, och jag vet inte riktigt var det kommer ifrån, men det är säkert farsan då kanske. Men han är inte heller så där. Det kanske är Hot Wheels. Kanske. Vi har alltså Hot Wheels Unleashed. Det här är coolt. Det här är lite som Micro Machines. Man kör bilracing i vanliga hemmiljöer, fast under... Ja, det är drift på den, eller? Ja, du kan drifta genom att bromsa till. Det flyter på otroligt bra. Det här är ju askul. Ja. Det är en riktigt skön känsla. Alltså det går ju bra, Thomas. Du rockar ju här ju. Jag vet inte. Let's go. Ja. Snyggt. Det ska finnas split screen. Vi testar. Ja. Nu ska vi alltså köra en split screen här. Ja, jag är klar. Ja, det är bra. Färdig. Jag ska snobben bilen. Kan ju du ge det fasen på så. Vi tar någon den. Kör bara. Kör. Kör. Där. Man kan skapa egna banor här. Mm. Så man har en track editor. Ja, just det. Men du ser snobben bilen, va? Ja. Jag säger till dig att du är körd. Den här har inte så bra handling, kan jag säga. Alltså? Thomas kör Formel 1-bil, jag kör snobben hundkoja. Det är jättelätt att åka ut. Och åker du ut så måste du in och ta checkpoints. Aha. Oj. Jag ligger sist, tror jag. Ja. Jag vet inte om det bara jag som tycker att det är jättedålig handling i hundkojan, men så är det faktiskt. Jag vet inte om det är bra att drifta eller inte. Jo, men man är ofta lite för het på knappen. Det är ju bra att drifta, men man får nog släppa gasen lite ibland och sådär. Okej. Jag är ju van vid Mario Kart-styrning, vet du, så då... Och få en boost där. Spelar uppenbarligen helt sämst nu, men ja, det går ganska bra. Vad gillar du snobbenbilen då, Thomas? Jag vet inte. Får du spö? Jag vet inte vad du är. Nej, jag varvar dig nu snart. Nej. Jo. Gör du det? Ja, jag kommer varva dig. Nej. Nej, du är precis bakom mig. Ja. Där framme är jag. Nej! Nej! Ändå. Jag flög ut. Nej, jag skulle ju vinna, Thomas. Åh, det gick så bra för snobbenbilen. Okej, Hot Wheels Unleashed. Vi kör små, små, små leksaksbilar. Kolla, vill du byta? Nej. Ja. Jaha, nu är vi... Man måste alltså låsa upp fler bilar och banor i single player. Den hade ju lite bättre handling, kan jag säga. Mm.
Oj, såg du den omkörningen då? Du kan ju försöka drifta i en sån där snobben hundkoj om du vill. Och då menar jag inte att det är en av de där bra hundkojorna. Utan på jul, utan det är alltså som en vanlig hundkoja. Har man har inga krafter och sånt där eller? Nej, det är lite synd. Det hade ju varit asroligt med det här spelet. Då hade jag skjutit sönder dig. Eller? Inte vad jag stött på i alla fall. Det kanske kommer, men ja. Jag tror inte Hot Wheels vill bli Mario Kart. De vill inte bli, nej men de vill inte bli sammankopplade med kulsprutor och sånt. Det är sant. Snyggt rejsat, Thomas. Är det? Mm. Mycket. Jag känner att jag måste börja köra bil här snart. Men jag är ju en sån här kille som använder lackbroms konstant. Det var nära. Det är rätt skönt när man får till en riktigt bra drift. Eller? När man känner att det flyter. I like it. Ja. Det här kan ju vara perfekt som party. Det här måste vara ju synd då att man inte har några andra banor, du vet. Jo, men du får ju köpa, va? Jo, jag vet, men någonting i början hade man ju haft roligt med. Ja. Om man hade, alltså... Och här skulle man ju kunna ha vunnit lite poäng och sånt där, tycker jag. Det är ju ett förbaskat roligt party-racing-lir. Ja. Jag tycker du ska testa single player. City Rumble, det här är alltså karriärläget. Så att, ja, kör där, ja. Och nu ska vi ju se här. I City Rumble, det är... Ja, det låser man upp typ 100 olika... Snabbt att komma in i en bana, sådär, väldigt snabbt. Man har 66 eller 68 fordon här som går att låsa upp. Mm. Och nu har vi låst upp 5-6 stycken. Så att vi ska se här nu då hur det ser ut här nu om du vinner den här. Tryck på triangel för att respawna. Börjar inte jättebra. Nej. Och det slutar ännu sämre, Thomas. Ja. Tror jag. Tror inte jag. Det är ju väldigt fin framerate på det. Ja. Det flyter oerhört bra. Det enda jag kan anmärka på med det här spelet, det är motorljuden. Ja, men de är små. Det är lite charmigt. Ja, men det blir lite bara som en sinusvåg som bara... Jag hade velat haft lite mer motorljuden. Ja, jag hade velat haft lite mer umf. Ja, det hade varit jättekult om det lät som riktiga bilar. Ja. Som du vet så har jag jobbat med billjud. Ja, jag vet. Och ja, det är nog det enda jag har att anmärka på med det här spelet liksom. Annars tycker jag det här är förbaskat fräckt. Ja, I like it. Bra fartkänsla, det är roligt. Det passar en som har spelat Mario Kart faktiskt, det har jag lov att säga. Du känner att du kommer in i det snart? Ja, väldigt fort. Mm. Ja, du fixar det här. Det är lugnt. Du har gappat dem stenhårt. Yes. Men kul att man ändå kan, du kan ha sån fart så att du kan välta. Ja, ja. Och du kan flyga över på andra banor. Ja, jag såg det. När du hoppar så kan du landa på andra. Sen så missar du ju checkpoints då. Så då, det finns vissa checkpoints här på banan som du märker inte när du kör förbi dem, men missar du dem så kommer du märka det, tro mig. Fick lite mer cash där, tror jag. Ja, här kan man ju köpa lite olika fordon. Och det här tycker jag är coolt. Kan du snurra på dem med högerspaken? Nej. Det här är ju coolt. Att man kan få köpa bilar i förpackningen här. Jag älskar det. 1200. Den vill jag ju ha. Ja, den vill jag ju zooma iväg. Man har ju alltså typ lootboxar. Dessa blindboxes. Och de får du efter vissa race. Och du får ju pengar som du kan köpa såna här grejer för, va? Ja, du kan sälja också senare. Ja. Och du kan dismantla och du kan uppgradera. Du får ju 1000 för den. Säljer jag Snoopy? Nej, nice. Den är legendary. Du säljer inte Snoopy. Aha. Nej, du får sälja någon annan skit. Sälj någon annan skit.
Det är ju jättekult med alla coola fordon här. Det är roligt då att, är det så många bilar som har olika många stats? 66 stycken tror jag. Och du kommer säkerligen att hitta DLC och sånt sen. De kommer aldrig att satsa på micropayments, utan du får köpa de här med in-game money. Mm. Och sen kan du även få såna här silverkugul, och de använder du till att uppgradera dina fordon. Så de har ju olika här, man har ungefär 100 stycken banor man kan klara. Så det finns ju att göra här. Och nu ser vi ju här, nu är det en bana som är lite så här bankad. Den är lite lutad. Ja, den här är den bästa tiden att trycka igång. Innan tvåan kommer. Nu, där ja. Ja, då får du boosters. Ja. Okej. Här kan man, åh jädrar, här kan man få såna längder i boosters. Så är det. Känner du att du har adaptive triggers? Ja. Snygg lackbroms. Det är ingen som har chans mot dig, Thomas. Är det det? Nej. Du är så långt bort. Jag kör ju som en kratta då. Jo, förvisso sant, men en väldigt fin kratta. Samma ställe du flyger ut sist. Ja. Ja, men alltså skit. Skoj. Ja. Hot Wheels Unleashed. Ja. Man kan ju tänka så här, Hot Wheels, det är en licens. Ja, man tror ju inte att det ska vara... Man tror inte att det ska vara ett kapabelt spel som faktiskt är roligt och som känns som vilket mikro-racing-spel som helst. Ja. Alltså, men jädrar vad de verkar ha uppat gamet. De har lagt krut på det här. Ja. Coola bilar, 66 stycken bilar kan du välja på. Och de här låser ju upp i olika lootboxes kan man säga. Du vinner blindboxes. Men det är alltså aldrig lootboxes, är lite så här negativ betoning. Nej. Det är aldrig några pengar. Du köper aldrig med micropayments och riktiga pengar. Nej. Det här Hot Wheels City Rumble som vi ser nu, det är ju liksom karriärläget. Ja. Och här har du typ nästan 100 stycken olika event. Det kan vara vanliga races. Start till mål, såna races. Det kan vara boss battles. Jaha. Det kan vara tidsspecifika race. Så det finns lite olika att bita i här. Och vi såg ju också att du fick en secret som inte har lyckats luska ut vad det är. Nej. Men det händer lite grejer på kartan här. Sen har vi ju faktiskt en väldigt bra split screen. Ja, just det. Som funkar jättebra. Funkar bra, ja. Du har 66 stycken bilar. Och det här är ju ganska coola bilar. Vi har ju sett sopbilar, vi har sett Fiat 500 Abarth. Vi har sett dinosaurier. Vi har sett den som vi fick igår. Ja. Det som jag fick igår, det var ju snobben hundkojan. Ja. Kul, den är snabb, men den är hemsk att svänga. Ja. Så att jag skulle ju inte liksom... Jag tar nog hellre den bilen du gillade. Ja. Den här Formel 1-bilen. Mm. Så att det finns lite att göra här. Och man kan ju också köpa för sina pengar. Kan man gå in i där och köpa bilar. Jag tror det blir nya var fjärde dag typ. Man kan ju gå in här så kan man köpa en blindbox. Mm. Då vet du inte vilken bil du får. Kul. Mm. Det är lite spännande. Jag tänker så här. Om vi nu säger att det är många barn som kommer spela det här. Mm. Då kan det vara tveksamt så här. Är det värt liksom att få dem in på att lootboxes is the SHIT? Ja, nu är det ju inga riktiga pengar. Så att nu känns det ju som att det är på länge då. Men det är fortfarande liksom lite lotterikänsla där. Jaha, du menar den biten? Ja, kanske. Ja. Ja. Vi kan ju också gå in här och köpa fräcka fordon. Här för vanliga pengar, vi ser 2000, 1200, 1200, 500, 500. Mm. Så att de har ju liksom, vad jag har förstått, officiella licensierade versioner av sina bilar från olika editions. Mm. Vi kan ju se det om vi tittar vår collection här. Så vi går in och tittar, då ser vi vilken serie det är ifrån, ja, längst upp. Här 2021 Hot Wheels City 5, pack. 2019, coolt. Ja. Och vi kan snurra på dem så jag tittar på dem. Och de ser ju verkligen ut som... Jädrigt bra gjort med hur plasten är. Ja. Ser du det? I ljuset. Ja. Väldigt, väldigt mycket. Kolla hjulen, det ser verkligen ut som små plasthjul. Ja, superbra gjort. Det är verkligen, verkligen fräckt. Ja. Okej, de har olika. Ja.
Det är olika funktioner på cool. De här boost och så. Sen kan man ju också plocka isär de här och sälja dem och ta delar och så. Ja, du vill ju sälja den här och plocka delar från ja, den. Ja, jag vill köpa den andra lila Space-mobilen som fanns där inne. Jag sa, du säljer inte The Snoopy Car. Mm. Så att den behåller vi. Den är väldigt cool. Bra gjort med lysten på själva bilen. Allting ser verkligen ut som plast. Det är jättebra gjort. Extremt coolt. Mm. Och även när man kör, jag tycker man får känslan av att det är pyttesmå bilar. Mm. De flyger ju som helt galet. Det här är riktigt roligt. Thomas sitter och pratar nu att han vill spela det här på liksom en förfest eller ja, sådär. Jag vill ha den till nästa gång vi träffas någon gång i månaden. Ja, och vi kommer nog ha det här, tror jag, köra det här på vår lilla firma middag vi ska äta. Ja, det hade ju varit kul. Den här kommer vi köra en turnering i, för den här är rolig. Den passar nog alla. Det passar allt från små barn till stora barn. Ja. Och vi kommer därför att låta ut den här, eller tävla ut den här till PS4. Mm. Det vi har spelat på nu är PS5, men vi har en kopia till PS4 på skiva som kommer komma till en lycklig vinnare. Mm. Och då vill vi att ni följer oss, ni gillar videon och så ska ni kommentera med ert favoritracingspel. Ja. Eller favoritracingbil eller någonting i ett spel. Det ska vara bilsekvenser. Ja. Det kan ju vara bilkörning i ett actionspel eller något. Mycket Mario Kart här, men det är okej. Mycket Mario Kart, det går jättebra. Ja. Men om ni skriver Mario Kart, då vill vi höra en specifik minne där. Ja, precis. Så det känns bra. Ja, absolut. Mm. Ja. Grymt rolig racing. Ja. Vi har inte kollat in trackbilder och sådär nu, men det finns att man kan bygga sina egna banor. Ja, det krävs nog en del att man har spelat det här spelet. Lite tror det. Ja, för att du ska låsa upp grejer och sånt. Vi gick inte in i det. Ja, man kan vinna precis bandelar. Ja. Efter det så kan man vinna pengar och customization-prylar av bandelar. Ja. Vi har inte gått in på den ens för att det är ett stort åtagande att bygga en bana. Men kolla in det här spelet och var med att tävla. Ja. Så kan ni vinna det här till PS4. Mm. Hej då. Till nästa gång vi ses. Ha det bra nu. Ha det bra. Hej. Hej.